Nej, men kuken! Vad gör Brand här då? Ja, det är deras junglare. Jaha, är han djungel? Ja. Jaha! Jag tror att det var mid, så jag höll på att skriva någonting. Här är värst, han är med i midden. Ja, som är jag. Som är du! Ja! Jag tänkte inte på att det var det som var mitt.